Grabbar, hör på det här. Lasse var en kille på 16 år, 16 långa svåra år. Lasse hade fina och stripigt hår, den stackars fan var ful som få. Alla andra söp och ragga brudar på stan, men stackars Lasse, inte han. Han var mobbad av alla, inga brudar ville ha honom. Han satt hemma hela dagen, köpkoppla en bil och där det varit en gång. Nu ska de få se, nu ska det ske, nu ska de få se vem de leker med. Yeah. Hör och lär av det här, det har sitt pris att bli populär. Hör och lär av det här, det har sitt pris att bli populär. Ja! Yeah! Du kommer inte tro mig. Vi kommer inte tro mig. Nej. Oh my god. Vad nu då? Nej, det säger jag snart när jag är färdig. Nu måste jag tillbaka och säga vilken bussa ska jag ha för att skjuta rådjur med. Det är 223an. Al Bundy. Oh my god. Oh my god. Nu har jag en grupp med vargar. Han var väl en professionell slåssås, vad jag vet. Så han gjorde väl inte så mycket. Jag tror att... Pojkar som skrek vargen. Du ropar inte varg ännu, hörru du. Shit. Nå, den där bara varg! Jävel! Där borta. Ja! Hane. Och han ligger ner. Det var 100 på allt. Nej! Han ligger utanför området. Nej, jag ska fan med hämta en fyrhjuling och så ska jag åka med full jävla kareta och plocka upp den. Cirka 395 000 cash. Lägg märke till hur många gånger jag spammar på fyrknappen nu här. Så gjorde jag med en albino. Jag ska plocka upp blodspår. Vad säger du? Jag plockade upp en albino för att jag inte skulle röda när vi körde. Jag hade skjutit en albino så den började ner i marken. Så jag såg något blodspår, så klickade jag på blodspår och plockade upp. Trofin. Så nu har jag två. Nu gick jag fan på toppen. Jag stoppade i rummet dosa och sen när jag kom tillbaka så hade någon kommit före matten. Så jag var där lite lugna. Jag kan ha försvann till en lock för att jag menar... Och där borta är en gris här. Han har haltat. Ett tre till så går jag upp i 70. Kyrkan sköt jag precis. Jag måste ha skjutit av hela jävla... Jag måste ha skjutit hårstrån på honom. Någon plockade upp en gris åt mig eller så. Få cash och rewards i latin. Skojar du med mig? Shit! Jävel! Gissa hur mycket pengar jag har nu? 405 000. 461 000. Ja, du gick in på handklubb 1 och tog grejerna där. Nej. Nej, för där är också grejer. Jag vet inte vad fan som hände nu, men det stod bara... Oj, jag fick nog pengar för alla gånger jag tryckte på den där jävla grisen. Jag bara pepprade på grisen. Du skulle gjort det mer då. Nu har jag fan 461 000. Oj, min score på djur jag har plockat upp gick upp till 7000. Med lite typ enkel matematik så kan man ju räkna ut att jag fick typ cirka 70 000 för den grisen, eller?
annat liksom. Okej, så nu har jag gjort det. Jag hade 461 000. Nu har jag 486 000. Nu får jag cash. När den försvinner, då får jag cash. Eller då fick jag 950. Nu kommer jag komma upp igen. 950 igen. Plus 50 i rifle score. Nu kommer jag komma upp efter den igen. 959 igen. Plus 50 i rifle score. Visst är det lite tjockare? Visst är det lite tjockare? Ja, vadå? Varför är jag hos dig nu? Är du hos mig? Då är vi sjunde redan, vet jag. Ja, du bytte till kikare, men du bytte till kikare för mig och. Ändra inte kikaren nu, för nu ska jag titta igenom den. Okej, gör så här. Snabb bläddra bland bakarna så här. Bläddra hela arvet ut. Vad är det mina vapenkorg i luften här? Där sitter han. Nu. Där är han. Det funkar att vissla. Okej, det har jag bara gärna. Bara vänta. Good fucking sniper. Jag har den. Jag tar en kort på 2 stycken. Inte bara en gång. Så måste jag med. Vart är ni när jag behöver er eller? Ni är fan hopplösa. Vi är 4 pers och ingen jävel är nära mig. Nu är det lite sent. Är ni på den sidan? Nej, ni är på fel sida. Jo, för att de sprang på andra sidan. Ja, kul cool, Larry. Det kommer mer än, men det är inte den jag letar efter. Här uppe står han. Här står han. Här, skjut nu. Take your best shot. Jävligt fin. Det var den. Ha! Den är nog kris. The jewel in the crown, mission complete. Jag tycker det är jävligt bra att de har gjort det så som de har gjort. Och där går en jävlar mig. Är han smart? Där nere måste han ju vara. Ja, frågan är det en melanistik? Nej, det är Lotta Mikkel. Har du skjutit den än? Jag fick den. Ganska väl, bra, ganska väl skott också, den dog ganska snabbt. Säg att jag fick den. Säg att det där är legendaren, men det är inte för den är inte trackad. En 7 av värde har det. En 8 mystical igen. Åh gud, det där blir inget bra skott. Inget bra. Ja, det är bra. Ser ni den nu? Den är borta för mig. Där kom den. Fan, den flög ner. Där kom den. Fan, den flög ner från himlen och flög ner i backen. Färgskärmen fuckar ju totalt.
Oj! Det kommer en T-jävel! Du kan vara ett T-jävel! Den har det skönt ett Henry! Ja, den kommer stånga mig! Jävlar vad visor! Jävlar vad det laggar! Är det visor på bägge sidor vattnet som är med i vattnet? Det var samma individ som vi... Det kommer en fire där. Jag ser inte, det låter dåligt. En grej. Det kommer hur mycket djur som helst nu. Massa visor. Det här är ingen bra idé, alltså, för det bara kraschar och blir överbelastat. Ja, fan, jag kommer ju tre djur. Jag får beredd där nu. Så. Nu kommer visor mot oss då. Från Karlsson. Nu kommer han. Då beredd med visor. De måste komma nu. Men jag såg, de kommer. Nej, vad fan är det? Nu kommer de. En av dem har bara vänt. Här kommer jävlar då. Nu kommer de. Jag vet inte vad jag ska säga. Vad som händer? Driv på den då, Micke liksom. Ja, men stor Micke han som driver. Men Bifur har ju det här hos han, så han kan driva på dem. Ja, det är fett mycket djur. Nej, inte vad driver då. Fy fan vad dåligt, jag sköt den här, det låter inte helt längre. Ja, är vi klara eller? Nu är vi klara. Här kommer den till! Okej, stå pass igen då. Du måste ställa den då. Ja, men tryck många gånger fickan, många gånger fickan. Ja, mycket ska driva på med så alla måste ställa sig. Alla ställer på pass nu, vänta. Lite grann runt överallt. Ja, så ställ på pass bara allihop. Det visar. Ja, jag bara tänder igen allting. Kommer jag förbi mig här nu? Ner. Ner så. Jag skjuter mig till 36 just nu. Det kommer mer visor mot er. Men det är fan en del gris tillbaka, så det är nog lite kraftigt att pustas ur. Jag killar en gris! Jo, men de sparkar tillbaka, de kom förbi mig. Jävla knullåpa! Knulla en gris är inte olagligt om grisen själv är med på det. Va? Har du inte ett väldigt bra ungdomsparti så försvann det för något år sedan? Det var säkert, det skulle fan inte... Nej, men alltså, va? Ja, men jo, men man ska flyga med djur så är det inte skadad, och även döda folk har varit skit då. Jävligt bra teori, eller jävligt bra anledning till att man ska sätta på djur. Så länge jag inte skadar så får du passa på den, det är ju bra. Jag såg ju att han gjorde inget motstånd. Det är en jävla gåing grej, men det är lite... Och den här jäveln, vad fan gör han för något eller? Kom och titta på den här! Nej, tungan ligger, han gör ju för fan propellen! Han gör ju propellen med tungan! Jag lovar dig, Micke, jag ska skicka film där nu. Han gör det, han gör fan nu. Micke. Kolla, han gör propeller med det. Vilken jävla tung alltså. Han har värsta jävla rytmen i ljumsken alltså. Ljumsken? Vad fan är ljum? Jag ser om jag kommer upp i tornen, hur jag kvar när jag dog. Han slänger på runt på den jävla nyckeln att han nästan ramlar i ljumsken. Jag kör iväg på filen, det står still och det bara blir mer och mer lila.
Han är rätta, vad heter den? Men du, jag sköt en blackback. Blackback. Melanistic, den är kolsvart. Där har vi 20 meter. Och nu, gå igen. Gå framåt. Jag stannar.
silver. Konsol, det blir inget tokigt då. Nej! Diamond! Fuck, Tord! Diamond igen! Oh, shit! Ankor? Ja. Tur att jag fick två diamonds i rad. Oj. Din dack. Nandion, gött. Och där står han. Åh. Flytta på den idag. Det finns vatten där nere. Oj, fan vad du slängde bort mig. Vilken stor jävla älg som kom ut från busken mitt ifrån ingenstans.
Det är ett jäkla under att mina öron fortfarande inte blöder. Jävlar! Okej. När du är redo så är jag redo. Mm. När du är redo så är jag redo. Nu börjar de, nu kommer de snart lyfta. Dra fram 223. Ja, skjut. Skjut när du är redo. Har du skjutit? Jag har inte hört någonting. Är du säker på att du har skott i? Men vad fan sköt du allihopa? Vad fan? Så kan du inte bete dig. Har du skjutit alla? Och så lämnar du ingen kvar till mig. Nej, jag skojar. Men vad fan? Vad hände? För jag hörde inte ens dina skott. Nu trycker du massa. Oh, hela tiden. Bara fortsätt. Hoppa lite. Variera det med hoppa. Här hade vi en femma. Ja, den. Tänk på att du kan ju sätta två skott, men ett måste vara... Ja, jag tror jag hör när du skjuter, så skjut när du är redo så skjuter jag efter dig. Nice. Ja, det var roligt. Alltså man får dime på 8. Thank you.
Åh gud, hjälp mig. Skjut den i sidan, ta bort siktet och sen skjuter du den i bredsidan. Men alltså, han... Men alltså, han stämpar på mig så jävligt. Han försvann. Men du, min skärm blev svart. Min skärm blev svart. Men den här buffen sprang rätt emot mig och sen bara försvann han.